Instrumentpanelen visar all information du behöver för att köra. Huvuddelarna består av en hastighetsmätare, en varmberäknare och en färddator. Den visar bilens driftstatus och varnar dig om fel via indikeringar och meddelanden. Färddatorn visar nyttig information om färden, till exempel bränslenivån, genomsnittlig bränsleförbrukning och återstående räckvidd, även för LPG-motorer. För att rulla igenom informationen ska du bara klicka på någon av dessa knappar. Det går även att återställa färddatorn genom att trycka och hålla ner OK-knappen eller klicka på en av knapparna tills displayen står på noll. Färddatorn visar också meddelanden eller symboler för att informera dig om att en funktion är aktiverad eller avstängd. Kom ihåg att en röd indikering i allmänhet betyder att du måste stanna bilen så snart trafikförhållandena tillåter. En orange indikering betyder att service krävs av dig eller av en återförsäljare.